voyou. Ora ya. İyi. Como? Tempo, tempo, tempo. Come in linea. Dai ya. Dai ya, nothing good to do. Linnea. Vad säger du, Eva? Nej, Linnea! Kom direkt! Nej, Linnea! Kom! Hon heter Carolina Cornelia Nilsen. Vi fortsätter på matta 4 med match 521. Emmy Marien, Klippans BK i Rötegård, möter Cecilia Langsen från Osako i